Jag heter Marcela Torres och är en av medlemmarna i svenska VM-laget i artistisk gymnastik. En av mina styrkor är att jag är väldigt explosiv och springer väldigt fort. I hopp gör min snabbhet att jag klarar mina volter även om jag kommer lite fel. Det som driver mig är helt enkelt att jag älskar gymnastik. Jag har alltid haft stora drömmar och allt som jag har drömt när jag var lite i Argentina borde hända när jag flyttade till Sverige. Det är det som ger mig styrka för att fortsätta drömma. Min största mål är OS i Rio 2016 såklart. Och jag kommer att jobba väldigt hårt för att nå mina mål som jag har alltid gjort. Jag kommer inte sluta förrän jag har gjort någonting stort.